skulle du hjälpa mamma? Titta på mig. Titta gärna på mig när du sminkar mig. Inte på kameran. Åh, vad fin jag blir. Åh. Det är fint. Tack ska du ha. Ska jag öppna den? Vad fin jag blir. Tack ska du ha nu. Titta gärna på mig när du sminkar mig. Ja. Tack. Tack så mycket älsklingen. Okej, okay, då räcker det. Innan. Ja.